Det, jag måste säga, det är länge sedan jag hade så kul när jag läste en bok som jag läste i Vivica Lärs senaste nu, Sladdisen. Som är, vilken bok är i ordningen, Vivica? God morgon, det är typ 70 böcker. Ja, det är över 70, det, men ja. Jag brukar säga 70, jag tror det är kring 70. Otroligt produktiv. Jag är inte så bra på siffror. Bättre på bokstäver. Ja. Och det är en biografi, men skriven med så lätt hand. Tack. Ja, men det är fantastiskt roligt. Men det finns en... Du kan få en tulpan. Tack, ja. Jag tar gärna. Jag kommer att ge dig 4 tulpaner sen efteråt. Men den är så rolig och bra. Man behöver inte ens vara intresserad av dig egentligen för att ha behållning av den. Det var boken. Väldigt bra sagt. Ja, eller också är det ett skydd att skriva på det här sättet för att du egentligen inte vill att man ska vara intresserad av dig? Eller? Så kan det vara. Ja. Framförallt så alltså alla böcker jag skrivit tidigare, de är ju fiktiva, påhittade på alla sätt och jag hittar på jämt. Men nu tänkte jag ju att jag skulle skriva mig själv och det blev ju lite egendomligt eftersom jag inte har hittat på mig själv. Ja, hur var det då? Skriva ner sitt liv i bokform? Och då valde jag väldigt nog, så jag har ju valt bort mycket saker. Men jag har inte lagt till något. Nej, men den är skriven i en ton. Den är ju otroligt rolig, du måste läsa den. Men när man sätter sig och ska skriva en sån bok måste man inte hamna i rätt stämningsläge för att det inte ska bli olika ton i olika kapitel. Ja, men det är ju jag och jag är ju alltid på samma humör. Ja, det ska bli underbart i så fall. Fantastiskt kul att få läsa. Men Vivica, jag tänker, du hade skrivit klart Salten och så fick du rådet att du skulle ta det lite lugnt. Ja, folk sa det och njuta av livet och tiden. Men så blev det inte. Nej, jag gick en hel sommar i Lysekil som jag verkligen älskar. På granitklippen och så jag gick. Jag har inte mycket umgänge som mer än min familj. Så jag gick och så paddlade jag kajak och så gick jag igen. Och så tänkte jag, blir det aldrig kväll så jag får lägga mig. Det var med andra ord väldigt långtråkigt. Ja. Och det var det en vän till mig som sa, han sa det vänligt alltså. Han sa, skriv, det är det enda du kan. Mm. Och det är det ju. Men nu tänkte jag inte skriva mer, det är liksom... Är det färdigskrivet nu? Jag tror det, men det har jag sagt många gånger. Så jag litar inte på mig själv på det viset. Men... Så du stänger inte dörren helt? Noll trovärdighet i den frågan. Men vilket den heter Sladdisen. Ja. Du var sladdis, precis som dina föräldrar. Ja, och före dem också. Det är en riktig sladdissläkt. Mm. Och det är ju det handlar om. Det handlar om för jag föddes till jag var 17. Och min stora syster som är då 7 år äldre, hon fick ju hela den här ansvarsbiten som ofta det äldre syskon får. Sen tillhör man ju trots allt olika generationer. Mm. Men ja, vad ska jag säga om det? Jag är ju en väldigt typisk sladdis. Ja, har det präglat dig liksom som ja, människa? Ja, fortfarande. Därför att jag tyckte ju att... Jag kände ju inga barn eller umgicks med barn. Och jag tyckte ju att det var väldigt enfaldigt med alla dessa lekar och bestämmelser. Och, ja. Så jag höll mig mest för mig själv och stod och petade i en bäck. Det gjorde jag mycket, som låg nära vårt hus. Och så gick min pappa och jag, han var journalist, Hubert Lernet. Han var journalist och han och jag gick på populärvetenskapliga promenader då, för jag var 4 år eller någonting. Och det är avancerat för en 4-åring att ta populärvetenskapliga promenader. Och så sa han, här har vi en björk. Hur mycket dricker en björk? 250 liter. Så sa han, var vänlig, repetera. Och när jag minns ju särskilt en dag när jag var sjuk och låg hemma och han skulle gå runt kvarteret, som man kallar det, ensam. Då sa han, var vänlig, lyssna på radionyheterna och referera dem vid min hemkomst. Och då var du 5. Ja, knappt 5. Oj. Och då så gjorde jag det. Så det kör upp sig i Suez. Ja. Men det där växte ju fram. Du fick ju ett härligt självförtroende. Du kunde ju allt om världen när du var 5. Och du var självförsörjande. Du var inte gammal då. Nej, så jag betraktade mig som vuxen hela tiden. Ja. Och dessutom, jag menar, jag ansåg också att vuxna var helt opolitliga och rätt så många gånger korkade och andra tillfällen galna. Så att de litade ju inte heller på mig. Jag ville själv bli vuxen så att jag kunde rent formellt bestämma allting själv. Men man blir ju stormförtjust i din farsa.
Ja, han är fin, boken. Och min mamma också. Ja, jo. Men din pappa som ber frågar Frank Sinatra om han vill ha din autograf. Och det vill han inte. Nej, vi får på kalas i New York. Och då, stort kalas. Om ni minns, nej det gör ni förstås inte, möjligen. Det är Claes Dahlgren som talar från New York. Exakt. Ja, det var på radion, ett program, som, och en som pratade så. Han hade ett jättestort kalas. Mm. Och det var Frank Sinatra där. Du skriver också om skolan, Vivica. Du gillade aldrig skolan. Hör det samman med det du precis berättade? Ja, det hör samman. Det var liksom som en stor grå låda de la på huvudet, tyckte jag. Tyckte jag. Gymnasiet, då började livet. För där betraktades man ju som en människa. Mm. Det låter som att du har varit väldigt ensam i livet. Har du känt så? Ja, min första bästis hade jag i gymnasiet. Och vi var till studenter så var vi bästis. Ja, men det är ju självvalt. Absolut. Och så jag känner mig ju rätt så ålderslös. Alltså jag är inte hemma riktigt någonstans. Mm. Och min pappa var bohuslänning. Och min mamma var göteborgare. De träffades på konstskola. Och båda hyllade fantasin enormt mycket. Och det har påverkat mig också. På något vis. Eller på alla vis. Men kanske den här, som du antyder, den här känslan av kanske lite utanförskap. Ja. Kanske också är nödvändigt för att bli den skickliga betraktare av samtiden och omgivningen. Det är nog sant. Och det var så här, min pappa han var ju tecknare och skribent i Handelstidningen. Då, den gamla tidningen som Torgny Segerstedt var chef för. Alltså vi hade ingen bil utan jag satt på stången på hans blå Monark. Och så... Vi bodde i Örgryte, men då cyklade vi på morgonen, kanske till Fiskhamnen klockan 7, när det är auktion inom hela stan. Och då stod han och ritade. Och folk gick sådär och tittade som de gör när man tecknar på stan. Men det är så sant, inte ett ord. Vi lyssnar och vi iakttar. Och det gjorde vi jämt, vi lyssnar och vi iakttar. Mm. Var det där det började? Ja, jag har alltid smugit på folk. Därför har jag aldrig tråkigt i väntrum eller på tåg eller så, utan jag smyger på dem. Hur tycker du att ditt skrivande har utvecklats eller skiftats genom åren? Ja, jag skrev först barnböcker fram till jag var 50, alltså 94 någon gång kanske det var. Ja, cirka. Det slutade på 4 i alla fall. Ja, då skrev jag barnböcker och jag tyckte det var jätteroligt och jag fick väldigt goda vänner i barnboksbranschen, Astrid Lindgren och Lennart Helsing, Ulf Stark. Alla borta men underbara. Och sen så tänkte jag, när jag var i Frankrike på ett stipendium en hel sommar, så tänkte jag, varför skriver jag inget om denna byn? Och det gör jag. Jag skrev, det var ju ett arbetsstipendium. Ja, men det fanns inga barn i den byn mer än mina egna som var med. Det var ju bara alkoholister och rika änkor som gick med sina pudlar. Så jag tänkte, jag får skriva en vuxenbok. Så gjorde jag det, så skrev jag en roman. Och sen blev det många, bland annat Saltön, som har varit mest populär. Men då tänkte jag så här, det är ju ingen större skillnad. För jag skriver sagor för vuxna i princip. Så det är ingen skillnad. Det här är den första som det är skillnad. Mm. Men det märkliga var att det var som skillnad på författare. För de som skrev, i alla fall på den tiden som skrev för barn, de var jätteroliga. Vi pratade aldrig om våra böcker när vi träffades. Inte om vår barndom heller. Men de vuxenförfattare som jag kallar dem, som jag träffat på senare år. De har ett helt annat intresse av sig själva. Korrekt. Och sina böcker. Vivica, det är ljuvligt att ha det här. Sladdisen heter boken. Ja, en bok om helst. Din barndom. Grattis. Tack så mycket. Ja. Vill du ha en tulpan till? Nej, men jag tänkte ge dig 4 här. Och du kan få råbiff också. Så jag hamnar på plus.